välkomna till en video med mig. Hej, välkomna till en video med mig, Oliver P. Svenska Let's Plays. Och idag har jag tänkt köra lite Minecraft på en helt vanlig värld. Ja, som ni ser här så har jag ju kört. Alltså detta blir första avsnittet, men som ni ser så har jag ju börjat på världen här i förväg, men jag vet inte, men jag tycker själv inte det är så där jätteroligt att sitta och kolla på när man så inga typ samlar fulljärn och så och verktygen, utan ja, jag tycker det är rätt mer roligare att komma in i och kolla när man har fått liksom lite saker och så. Ja, jag vet inte riktigt vad vi ska göra idag, men jag såg lite järn där nere, så det ska jag antagligen gå ner och ta där. Och i den här serien, vi får se hur långt det blir, men jag ska i alla fall försöka köra med default texture pack. Och det är helt vanilla Minecraft, inget mod eller något sånt. Det har jag inte här på den här datorn, men ja, jag tycker väl att vi tar den där. Tycker jag nog. Så vi ska se. Oh shit. Oh jävlar vad den här det var. Ett halvt HP. Och just det, jag kör på fredligt för att dels är jag väldigt dålig på döda monster, och sen hatar jag att ha monster på när jag är nere i grottor för att jag blir sjukt rädd. Och ja, jag blir bara sjukt rädd när jag möter typ en zombie eller liksom står där uppe och blir nedskjuten av ett skelett. Jag blir skiträdd. Men jag kommer antagligen sätta på monster lite senare. Eller jag vet att jag kommer det. Som här hittar jag en spawner. Så jag har tagit sakerna. Det var lite guldhästar och så. Men så här, sen när jag satt på monster så ska jag försöka göra en mob spawner här. Och det där är typ min tredje spawner jag hittar, så jag har inte alls kört mycket på vanliga världar så här och utforskat som jag gör nu, utan jag har mer fuskat och så. Sen har jag kört på minigame-server. Men och jag har aldrig byggt en mob farm, men det ska vi inte göra nu, utan jag vet inte, men det där järnet skulle vi ta. Så var det. Jag har inga blocks på mig. Så nu var jag tillbaks. Om ni har någonting nu så är det min lillebror Elliot som kommer upp, för han ska också spela. Så jag var bara tvungen att muta där för att min lillebrorsa kom och skulle tvungen att prata med mig. Men det vill inte jag. Men i alla fall, det där järnet vill jag ha. Den där stenen är ful. Gå väck, är du snäll, Elliot. Okej, jag ska inte vissla för att det blir inte bra i videon. Ska vi se. Var fan tog järnet vägen? Ja, där. Sås där, ja. Hur ska vi komma upp nu då? Ja, det är lika bra att vi gör en riktig uppgång direkt. Nej. Så har vi en riktig uppgång och en nedgång då. Så det inte blir allt för mörkt i videon.
Och jag har inte riktigt mycket att prata om i den här videon. Mer än att det kommer inte komma upp så mycket videos på den här kanalen nu på sistone. För att min axel, alltså okej. Men i alla fall min axel, vi vet inte riktigt, men jag har antagligen jag har fått någon skada i min axel, men det håller på att läka tror jag vi. Men så därför kommer jag inte spela så mycket och då kommer det inte komma upp så mycket videos. Men bara så ni vet. Men ja. Det var väl egentligen det jag hade tänkt att prata om i den här videon. Men ja. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu dock. Vi kan sätta det här järnet på smältning där inne. Just det, vi kan bygga på huset. Vi måste ha mer kubbel. Jag måste ha mer kubbel. Jag ska kubbeltak så... Alltså cobblestone-tak. Så... vi får mer cobblestone. Inte vissla. Jag vet inte, men jag antar att jag behöver i alla fall en 4-5 stacks till eller cobblestone för att ja, jag tror jag behöver det. En sak jag tycker skulle varit häftigt som jag aldrig har gjort på en vanlig värld är att man typ gör så ett jättestort hål typ här. Typ, jag vet inte, men kanske ungefär så här många blocks hit. Och nästan lika många hit. Och sen hugger man skitlångt ner. Det skulle vara häftigt. Det vill jag göra. Det ska jag försöka göra någon gång i den här serien. Det var en bra idé, Oliver. Usch, vilken äcklig sten. Ska vi se hur många in var den? Den var 1, 2, 3, 4, 5. Och den här är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okej, vi kan ta 4 till här då. 1, 2, 3. Okej, då kommer vi hit. Ungefär där då. 6 åt varje håll, men det blir ju bra. Nu tog vi åt 1, 2, 3 där. Så. Nu börjar jag på hålet redan, men eller ja. Jag förbereder lite. Vi kan sätta den där så. Behöver mer facklor. Jag vet inte riktigt, men jag antar att jag har spelat in i ungefär kanske 7 minuter. Så jag hade nog ändå tänkt att avsluta den här videon rätt så snart, tror jag. Så jag ska bara ta det här järnet. Sen hade jag nog tänkt att avsluta videon eftersom att jag vill bara inte ladda upp för långa videos. Det tar rätt så lång tid att redigera. Sen, ja. Kan det ta rätt så lång tid att ladda upp. Och sen kan jag inte ladda upp hur mycket som helst i månaden. Som ni vet, tror jag. Men jag tror helt enkelt att jag avslutar videon här. Så ni får ha det gött. Så ses vi i nästa video. Hej då!